julen börjar närma sig. Och vi tänkte, det är klart vi måste testa, inte allt julgodis vi har, men en stor del av det julgodiset vi har. Exakt, och vi har ju massor här framför oss. Ja. Glöm inte gilla videon om du gillade den. Prenumerera, tryck på plingklockan så du inte missar någon annan härlig video från oss. Är det någon du är extra pepp på? Jag är taggad på att smaka de här. Cadbury's mini snowballs. Inte smakat dem, sjukt peppad. Jag är lite extra sugen på de här After Eight. Älskar After Eight, men jag har aldrig provat de här sticksen. Jag tänker att de ska vara svingoda. Men nu kör vi! Vart börjar vi då? Vi börjar med Polly Winter. Så det här är till Polly Winter och den fanns förra året också, va? Mm. Smaka pepparkaka, clementin och julkola. Ja, och jag tar en av varje här. Vet du vilken som ska vara vilken? Ja, pepparkaka är den mörka, julkola är den ljusa och clementin den orange. Ja, den var väl kanske. Jag börjar med clementin. Då gör jag också det. Jag tycker den smakar lite apelsin. Men det är ju citrusfrukt också, men nej, clementin ska jag inte säga. Den var lite mesig i smaken. Den ljusa. Men den smakar kola. Mm. Men jag tycker nog att jag tycker inte så, julkola. Vad är julkola? Är det knäckt du? Men jag tycker den påminner lite om, tänk er liksom karamelltoffee-aktig. Ja, smak. Men det är de. Och inte riktigt så julkola, jag vet inte ens vad julkola kännetecknar typ så. Jag vet inte heller. Men gillar pepparkakan då? Mm, den smakar pepparkaka. Mm, den är faktiskt väldigt trevlig. Den var godast tycker jag. Då kör vi. Nappar, Haribos nappar vinter. Är det något speciellt? Är det bara att de är sockrade så att det kan se ut som snö eller? Alltså grejen är, visst finns det nappar med större socker, de sura nappar. Ja. Och de här är, det, alltså jag tänker att det ser lite ut som att det är lite pudersnö. Ja, men det ska ju nog vara. Men annars tycker jag nog att det är som vanliga nappar. Mm, de är inte sura alls. Mm, lite bara frostiga typ, mm. Så de blir, ja, lite vintriga. Frostiga nappar. Här då, Haribo Puck Penguin, alltså det är små pingviner och de kommer med svartvin, bara vaniljsmak, den blå, persika och vanilj, den gula och jordgubb. De är ju så jävla söta, va? Ja. Jag älskar ju pingviner. Vad är ditt favorit ju? Jo, det är ner pingviner. Ja. Mm. Jag vet inte. Akattdjur kanske. Ja. Typ en panter eller något. Men jag har för du har lite panter av. Har jag? Ja. Jag är en kugga. Vad ska den blå, va? Svartvin bara, fy, det är svingott. Oh, gott. Men de var goda. Mm. Jag kan ha lite svårt för den här skumaktiga konsistensen. Kolla vad gulliga de är. Han har liksom en liten mage som är lite bullig sådär. Jag tycker de var goda. Jag måste smaka en pris på. Jag vet inte om det smakar så mycket svartvinbär. Eller vanilj. Skulle alla vara med vanilj? Ja, vanilj, yoghurt, persika och svartvinbär och vanilj. Men de här tror jag är riktigt så här hit hos ungarna. Den. Det är alltså konfekta apelsinkrokant mjuk kola. Det luktar. Och krokant, undrar om inte det är nötigt. Nej, det smakar inte, det luktar inte gott. Det luktar ju en ballskog. Va? Fan, det fattar jag lite svårt. Mm. Nej, det smakar ingen apelsin här. Jo. Va? Jo, nu. Men annars smakar det liksom skog. Nej. Jo. Har du ätit skog? Men några barr när man var liten har man väl ätit. Barr är gott. Det smakar apelsinkrokant-kola. Det är den lite nötiga smaken. Den apelsinen har mest i början. Jag tänker att vi går på den här. Det är alltså Toms polka-kvist. Som en pingvinstång. Som en liten polka-grej så. Får jag dra kamp? Oj! Åh, vad det luktar. Det här var gott. Det smakar verkligen polka. Mm. Men gud vad god. Konsistensen är också skittrevlig. Mm. Men det blir så lustigt för man kan typ skala av de här för de ligger som stänger. Det är jättekul. Men den här var jättegod. Mm. Mumsfilibabsens. Nej, riktigt. Tips. Den man hit. Vad kör vi nu då, Elin? Nu kör vi Aero Dream Snow Bubbles. Och det här är vit choklad, det gillar ju Det är som, ja men små kulor. Mm. Och så är den luftig. Oj, den här var jättegott. Mm. Oj. Ja, den var riktigt god. Shit. Och det är just att den är så luftig. Men smakar Kinder. Ja, lite. Jag håller inte med 100%. Nej, inte rakt av Kinder, men det påminner om. Men jag tror det är för att det är blandning mellan mjölk och vit. Som man. Men den var jättegod. Skitgoda. Okej, jag tar den som jag minst pepp på. Och det är den här. Japp. Men du gillar ju körsbär. Jag gillar körsbär, men det här är alltså
Oj, kan du tysta? Åh oh, shit, vad jag fick en rysning av att bara titta på konsistensen. Det är gelé där i. Ja, kan du tyska? Choco Kirsch. Stiefenhofer. Alltså det är några kakor, eller muffins eller något med chokladöverdrag och körsbärfyllning. Jag älskar ju körsbär. Men den här kakan ser jävligt torr ut på bilden. Undra, den är lika torr ut. Åh jävla! Oj, oj, oj! Det här vart ju lite spännande. Jag är i taggad. Alltså de här byxorna var inga. Åh! Det luktar vörtbröd. Bröd. Åh, det luktar vörtbröd! Älskar, tycker du inte om det? Nej. Men gud, jag älskar vört. Men det smakar ju julvärt för fan. Ja, ah, fy fan. Nej, men, jock. Nej, den här var ingen. Nu får jag blöja. Nej. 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 Nej, julvärt chokladavdrag med körsbärskägg. Nu blir det Baileys Strawberries and Cream Mini Delights. Kräm. Alltså Baileys har ju en likör som är med yoghurt. Jaha. Den här smakar väldigt god. Det luktar inte så gott. Nej. Lyckas sprit. Gör det? Ja, kanske det gör. En liten kula. Jag tänker att jag biter i så får vi se. Det smakar bättre. Mm. Bara såhär deggig fyllning är inte. Jo, men de här är goda. Mm. De är så goda. Mm. Men är det alkohol i dem? Alkohol, 1%. Oj, inte för barn. Inte barn, men det är god. Not suitable for children. Nej, men för man känner lite spritsmak alltså. Så gillar du inte spritgodis för övrigt skulle jag nog inte. Då kommer den fram väldigt mycket skulle jag säga. Då har vi saltet karamell. Men var det här tryfflar? Eller var det samma? Eller? Ja, det här är tryfflar. Men då, va? Inte en tryffel så här. Ja, den ser ut att vara fylld också. Innehåller också alkohol. Är du beredd? Men det var väldigt sött. Jag har lite svårt för karamell. Ja, för det är så här geggig karamell i någonting. Mm. Mm. Alltså god. Men det är inte riktigt något. Det blir så mäktigt. Geggigt. Jag måste vatten. Och det här är deras original. Men såg den inte vara geggamoja i mitten? Eller? Ja, ja, lite fastare gegga. Fasta. Jag håller båda. One for you, one for me. Och rich. Rats. Vill bom bom bom. Ja, bättre konsistens. Mm, mycket bättre. Åh, vad det smakar sprit. Mm. Jag måste få mer sprit i den här. Oj, oj, oj. Jag tyckte det var lite. Eller för sig, nej, 12%. Raj, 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 raj. Ligger du den där? Fast Bellis är ju så jävla gott då. Ja, men inte äta såhär, vart mycket. De här fanns ju också förra året. OLV Cheese Snowballs. White cheddar och sour cream. Exakt, men inte då. Det luktar ju så. Jag vill bara ha salt i. Åt inte dem förra året? Eller hällde du bara dem på mig i soffan när vi gjorde vårt dumma klipp? Mmm. Det var en snöbollgrej. Tänk om allt det här hade varit. Varför finns det inte mer snacksjulsortiment? Jag tycker vi köper den här lilla Milky Bar Reindeer. Reindeer! En Milky Bar Reindeer. Nice. Du dör honom. Smakar vit choklad. Men inte den godaste vita chokladen. Jag sa ju det, den är lite billig. Mm. Den är söt. Träffa den. Och då kan den stå lite som en julpynt så här. Nu är han lite ful här. Jag får fixa till den. Så, har vi en liten reindeer. Det här är då så här limiterade edition. Så det här är äppelpaj. Och det här är kardemumma. Kardemumma. Vi kan börja med då. Kardemumma. Det luktar massa kardemumma, jag älskar kardemumma. Oj! Mm. De här var goda. De här? Tycker jag var godare än vanliga pepparkakor om jag ska vara ärlig. Jag älskar vanliga pepparkakor också, men kardemumman, wow. Jag älskar ju dem med apelsin och mandel. Men alla är jättegoda. Mm, annars är bäst. Vad ska vi köra en äppelpaj då? Det luktar ju kanel och det luktar äppelpaj. Jag tycker liksom inte om det. Det smakar äppelpaj. Mm, inte gott. Jo, äppelpaj gott, men det var lite konstigt. Okej, nu bestämmer jag att vi kör på Bums tomteskallar med smak av knäck och julkola. Nej, julmust och hallonknäck. Så är det. Vi har ju inte fått någon julmust. Fafals! Ja, för vi ska ha det väl som är brun. Ja, men vi kanske ska smaka. De kanske har gjort om dem för att alla sitter kan ha med. Den här är hallonknäck. Bums! Luring! Men den smakar knäck. Nu? Ja. Och hallå. Okej,
Jag tycker vi testar den som jag är minst pepp på. Och det är ljuvvännerna från Marabou. Det är bara ren mjölkchoklad. Måste jag smaka på den här? Jag tycker verkligen inte om mjölkchoklad. Och det är också så här sjukt. Så att Elin som faktiskt tycker om mjölkchoklad. Men också att jag varje gång du säger att du inte gillar det blir jag så här, hur kan man inte göra det? Hur kan man inte gilla saltlakris? Alltså, det är mer rimligt. Ja, kanske. Men det är bara en helt, vad säger man, inte i. Marabous mjölkchoklad i en tomtefigur liksom. Ja, fast de är ju jättegulliga att ha alltså framme. Så är det samma, alla ser likadana ut. Snögubbe och tomte. Snögubbe och tomte. Så det är gulligt att ha på julgodisbordet. Och smaka Marabous mjölkchoklad. Ja, och det tycker jag de flesta om liksom. Skumtomta älskar ju jag. Cloettas juleskum är ju to die for liksom. Men då är inte Aroma väldigt bra också? Aroma. Franssons och Klättas juleskum. Fransson, det är han. Åh, vad mjukt det var. Mm. Var det inte så bra? Nej. Nej. Jag tror att Aroma är godast. Skål. Det var typ samma, lite segare konsistens. Mm. Biter vi huvudet av juleskum. Klättas. Mm. Den är bäst. Ännu segare konsistens och det är lite annan smak. Först Cloetta, sen Aroma, sist Fransson. Mm. Älskar juleskum. Vi fortsätter på juleskummen i vänder på. Så vi har den årets juleskum som är med kola. Och sen har vi den här grana. Den har vi testat innan. Ja. Och den är jättegod. Den smakar Coca-Cola. Mm. Mm. Du har verkligen lyckats med Coca-Cola. Mm. Men jag tycker originalet är godare. De har faktiskt inte jag testat. Inte jag heller. Så det är bägge gelé och skum. Vilken konstig blandning. Jag tyckte om den. Du gillar inte skum så mycket va? Nej. Vanilj, var vaniljskum och fruktgelé. Det var det smakade ju fruktigt. Mm. Det var väldigt fast gelé. Alltså, lite mjukare än typ verktyg, om du vet vad jag menar. Mm. Men det är liksom inte gelégroda liksom. Nej. Och det här, nu har vi tyvärr inga mjölkchoklad på lager just nu i alla fall. Jag vet inte om vi hinner få det innan jul. Men vi har mörk choklad och vit choklad. Och det är alltså Paris Chocolate Orange, och det här är vit. Och den ska faktiskt öppnas på ett litet fiffigt sätt. Dunka. Man slår den i bordet. Men innan man öppnar den. För då, den ser ut som en apelsin här i nämligen. Så när man slår den så delas klipporna. Och den har till och med som en sån här liten stång i mitten. Kolla. Ska man bara. Ta en klyfta. Det här klyftigt, va? Har vi ätit. har vi ätit flera gånger. Ja, vi älskar Terrys. Så god. Och de har verkligen lyckats, för det är inte ofta man stöter på vit choklad med apelsinsmak. Nej. Made with real orange. Jag tror det är riktigt apelsinkoncentratolja typ. Mm. Så den är bra apelsinsmak också. Och de här är du pepp på. Det här är det enda man vill ha vintern för. Det är alltså Oreo som är täckta med vit choklad. Så de ser ut så. Hon njuter, men absolut, de smakar Oreo med vit choklad. Mm. Jättegott, om ni inte testat dem. Wow. De finns garanterat på i lager. Jävla. Tryfflar alltså. Från vad står det? Delafall. Åh! Det är riktiga tryfflar. Fy fan. Nej, jag tänkte, åh, mamma kan det mamma. Nej, jag kan inte äta. Jag är ledsen, jag gillar inte tryfflar, det är för mäktigt. Det är jättegott. Men gör man inte det, är det inte bara smält chokladgrädde, det tror jag. Men hur tyckte du att de här var då? Som i tryffelväg liksom. Alltså plain tryffel. De finns i lite olika smaker också. Typ så saltkaramell eller någonting. Men jag tycker om mina hemmagjorda. De är faktiskt godare. Men det var perfekt storlek på dem. After eight kör vi nu. Och det här är after eight bites. Ja. After eight. Jättebra. Super gott. Men jag måste säga, jag tycker nog om after eight. De här tunna bättre. Mm. Just det var tunna. Lite mer choklad på de här. Ja. Så de tunna. Men vi har ju även de här tunna med apelsin. De kan vara goda. Härliga. Gigamojan! Jag kan ta den lilla. Oj vad det luktar apelsin. Oj! Riktigt så. Hon tänker en riktigt vintrig apelsin som är syrlig. Mm. Jo men det här var bra. Men de här. Nu tar vi min. Tänk om jag tycker de är jättetråkiga. De här är väldigt goda. Nu. Ooh. De här är så jävla goda. Jag har lärt dem. De gjorde mig inte besviken. Mm. Det är också så perfekt liksom. Åh, stopp framme. Det är inte så här geggigt som är det vanliga after eight.
Utan det här var ju lite fastare center. Själva mitten liksom. För gott. Mumsigt, mumsigt. Toblerone. Praliner, julpraliner tror jag att de står på varje sida som. Det var en gullig förpackning. Men det ska alltså innehålla mörk choklad, vit choklad och mjölkchoklad. Toblerone. Jag ska ta en vit. Det blir det, alltså den vita Toblerone. Alltså det är fan det finaste fan vi har. Schweiz har gjort. Shit vad gott det är. De små Toblerone, den här sizen, är nästan bäst. De här jättestora man kan köpa på Tax. För mycket, för mycket. Wow! Geisha, kanel. Och du är ingen fan av kanel. Nej, så den här får du fan ta. Ja. Ja, men det smakar kanel. Jo, men den var okej. Men vanlig geisha är godare. Ja. Dumle, fudgy, ludgy. Och den här, när jag har redan smakat den här. När jag smakar den så tänker jag... Att det var, jag blev så imponerad av konsistensen. Den var verkligen len. Visst? För det är inte som vanliga dumlar som är liksom... Nej, den är fastare konsistens, den är en fudge. Och den är jättelen. Den smakar fudge också. Ja. Helt okej. Pepparkakskulor. Vit choklad. Jag orkar inte prova båda, jag tänker inte äta den. Vill du äta den? Ja. Vill du äta den lite också? Nej. Nu tar jag den lite. Här är den vita. Och här är den mjölkchokladiga. Och det är då alltså pepparkaka i. Så det är en kula som är knaprig som en pepparkaka. De här är ju riktigt goda. Tänk om Annas pepparkakor skulle jag... Pepparkakor med vit choklad idag. Åh! Annas! Börje! Då går vi in på den här Dumle polka mint. Och den har vi också provat innan. Och det här... Wow! Säger jag. Wow med stora bokstäver. Det är alltså mörk choklad och sen polka mint i. Och det här. Alltså den här är så jäkla god. Mm. Alltså om ni gillar mint, spring och köp. Super, super god verkligen. Milk Bars Festive Friends. De här hade jag taggade på. Men det tror jag är som djurvännerna från Marabou. Bara till vit choklad. Jag tänker de här smakar säkert som... Ja, vilket hus fick jag. Men jag tror att de ska vara lite krispiga. Den här är full. Men gud! Men nu står det, krämig vit choklad med fyllningar med krispiga små bitar. Wow. Nu till dem jag är mest spänd på, Cadbury Snowballs. Och jag vet inte varför jag är så taggad på dem. Vi hade ju dem förra året också, jag har säkert haft dem kanske flera också. Men det kanske är det då, att du har sett dem och aldrig testat dem. Och jag tror, har inte dem som är såhär lite hårt skal, så att det är G. Och det är lite snöigt, ser du. Åh, titta! Nej. Men mjölkchoklad bara är blöd. Ja, det här var gott. Jag tycker om när det är lite crisp. Det är gott på. Men mjölkchoklad är verkligen inte god. Men vad är den som du tyckte var godast då? Om du bara får välja en. Du skulle bara, vi börjar med. Om du bara får köpa en av de här. Vilken skulle du köpa då? OLB cheeseballs. Snowballs. Alltså de är så goda, ska du ha par. Ja. Det känns som lite fusk, för det är lite mitt i godis. Så du får ta en till. Men de, alltså, du och jag är nog mer snacks än godis generellt också. Men om du inte vill ta dem där. Oreo. Ja, mina är också. Alltså de här är så goda. Jag älskar ju skumtomtarna. Men de äter man ju så ofta och det är säkert någon annan som man äter på julbordet. Jag skulle nog ta den här After Eight sticksen. Men kolla in vår hemsida på julgodis. Länk hittar du nedanför i beskrivningen. Och som sagt, glöm inte prenumerera. Glöm inte att trycka på ringklockan så ni får blingeling. Och gilla videon om ni tyckte om den. Såklart. Ha det bra och god jul! Hejdå! Surprise! Var du rädd när han rymde? It's my life. Täppt i näsan.